Hallå där! I år är det jag, Arantxa, som är folkets ambassadör inne i glasburen. Och vad betyder det, kanske du tänker? Jo, det är nämligen jag som kommer ha stenkoll på alla era initiativ. Var 15:e sekund smittas någon med HIV. Tillsammans kan vi göra skillnad. Hjälp oss att stoppa spridningen av HIV. Just ditt initiativ, rädda liv. Oroa dig inte, vi kommer göra det här tillsammans. Vi ska nämligen fylla den här kartan ihop. Har du, din skola eller fritidsgård ett initiativ? Perfekt, då får vi upp det här, eller hur? Du kanske vill sälja bullar, kramar, klippa ditt hår, klippa mitt hår, svärmors hår, om du gillar henne såklart. Simma världen runt, fixa fotbollskupp, spela trumpet eller kanske en dance battle. Jag vet inte, bara din fantasi sätter gränser. Och när du väl vet vad du vill göra, då är det superenkelt. Då går du bara in på musikhjälpen.se, anmäler ditt initiativ. Och sen så sprider du ordet till alla du känner. Nu kör vi. Nu fyller vi kartan.